skulle det bli för någonting då? Jag vet inte. Inte? Nej. Inte bestämt igen. Spela också, säger han. Ja, gitarr. Då kan du den här gitarrboogie? Nej. Kan du spanska? Nej. Kommer prima? Nej. Den här... Taradajdajda, taradaj... Taradajdajda... Nej, det kan jag inte. Vad var det du sa det skulle bli? Har inte bestämt dig för det än? Nej.